brukar säga i såna här sammanhang. Vårt program närmar sig slutet. Jag har redan sagt att det kommer att bli en ungdomsstafett här. Men ni ska få en sista låt av Maria Johansson. Jag ska bara avsluta mitt prat med att säga tack för att ni kom hit allihopa. Hoppas ni har haft en trevlig stund tillsammans med oss. Hoppas ni som ska tävla känner att ni har varit med om en trevlig invigning på Stortorget i Örebro. Och så glöm inte, hörni, nästa fredag kväll i Brunnsparken utanför Örebro, det är lätt att ta reda på var det ligger, så är det ett stort program med Jeremias Session Band. Det är våra bästa musiker och sångare från Örebro framträder. Martin Stenmark kommer med sitt band och då kommer de två tjejerna. Och då kommer också Hjalmar Berglund att vara med. Det är en bekant till mig från Viby. Men det är nästa fredag, så glöm inte bort det. Jag tror man kan köpa biljetter i förköp och allt sånt där. Men nu är den här avdelningen slut. Ballongerna har gått i luften. Spelen är invigda. Vi säger tack så mycket med en sista låt från Maria Johansson. Ha så bra. Tävla rättvist och vinn allihopa. Tack. Och visa varandra respekt.